Jaha. Då var man på hemmapremiär på ån då. Får se om det är något liv. Det är ju ganska mycket vatten i ån i alla fall. Släpper på en bra med vatten i kraftverket där bakom mig. En liten sniper. Fan vad gött. En liten, liten rackare. Fet och fin. Hopp, här då. Han var redo att dra den. Ha. På egna. Fire Tiger. Det funkar alltid. När det är lite kallt i vattnet. Skönt att man står och dagdrömmer och tänker på annat så är man tillräckligt långsam. Fisk igen! Oh, den här känns lite bättre. Oh. Brax. Jädda. Den sitter skitdåligt den. Fast den var lite större än den andra. Åh, du. Jag har träffat på mamma, du. Nej. Stopp, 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 stopp. Kolla. Hej! Hej då. Nice. Ja, de har fått två fina gäddor. Ganska små, men det är himla kul ändå. Nu ska jag gå och prova ett annat ställe innan jag åker hem för dagen. Får vi se om isen ligger där eller hur det är. Jaha, det var det. Inte spinnfiskepremiär, men premiär i mitt hemmavatten. I alla fall. Två gäddor. Testa lite av mina nya beten. Och alla utom ett gick bra. Så att, det var ju succé. Den sista får bli leksak istället till barnen. Det går ju det med. Ja, får ni ha det bra tills nästa gång då. Hej då!